Den tidigare buddhistmunken och näringslivschefen Björn Natthiko Lindeblad är död. Nu på morgonen så postades ett inlägg på hans sociala medier där han skriver att han valt att avsluta sitt liv omgiven av nära och kära. Detta efter att han kämpat länge mot den dödliga sjukdomen ALS. Björn Natthiko Lindeblad blev 60 år gammal. Han blev ju känd för sitt sommarprat under 2020 och där berättade han ju själv då om hur han hjälpte sin svårt sjuka pappa att dö vid en klinik i Schweiz eftersom assisterat självmord är olagligt i Sverige. Att välja att ta sitt liv däremot, det är lagligt. Och frågan är väl då vart den här gränsen går. Vi på TV4-nyheterna har varit i kontakt med läkaren Staffan Bergström som skrev ut preparaten till Björn Natthiko Lindeblad och som berättar om diskussionen som han och de två hade tillsammans innan det här beslutet. Det är ju så med alla ALS-patienter att de har, till slut kan de inte andas och kan inte röra sig och så vidare. Och det gjorde att han var tidigt klar med att han ville ha dödshjälp. Och då vände han sig till mig då som ordförande i RTVD, Rätten till en värdig död. Och vi träffades och han la upp sina planer och jag tillstyrkte naturligtvis som vi gör inom RTVD i möjligaste mån och ordnade med de praktiska detaljerna så att han kunde avsluta sitt liv då igår den 17 januari. Andemeningen i lagen är ju ändå att dödshjälp inte är tillåtet. Ja, just det. Men det är inte olagligt att avsluta sitt liv. Och lagen har ju funnits under lång, lång tid. Så att varken att avsluta sitt liv själv eller att få hjälp att avsluta sitt liv är kriminellt i det här landet till skillnad från andra länder i närheten, till exempel Danmark, där är det inte tillåtet. Så att man begår ingen olaglig handling om man som läkare skriver ut och överlämnar starka sömnmedel till en man som då Björn Lindeblad, som han intar själv. Men man får inte så aktivt som läkare injicera eller delta i själva akten att svälja. Det är väldigt viktigt. Jag måste fråga dig, utnyttjar inte du en teknikalitet egentligen? Alltså alla Nej. Förstår ju att dödshjälp är tillåtet. Gränsen är ju väldigt klar. Jag var ju själv inblandad i en liknande situation i juli 2020. Det var ju också en ALS-sjuk man i Stockholm. Och jag hade kollat väldigt noga innan att ge den här drogen till, överlämna drogen för att sväljas är helt enligt lagen. Man får inte så att säga aktivt delta i själva sväljandet eller tillförseln av medlet, läkemedlet.